Idag är det dags för teknisk analys i EFN Marknad. Vi kommer att börja med att titta på räntor, sen blir det valutor, sektorer och till slut råvaror. Nu kör vi! Och det här ska vi dyka ner i tillsammans med Nils Brobacke från Brobacke Global Allokering. Varmt välkommen tillbaka till studion. Kul att vara här, Albin. Jajamän. Verkligen. Alltid roligt att vara här. Prata grafer, prata marknad, makro. Mycket roligt. Och du var här senast i mars. Då gillade du boomertraden. Kan du berätta vad boomertraden är kort och varför du gillade den då? Är den fortfarande intressant? Ja, men det är kul. Det är egentligen både när jag var här i mars, men även om vi blickar tillbaka till 30 oktober förra året, så har vi pratat en del om den så kallade boomertraden eller value-traden. Och om vi ska lyfta och väldigt grovt förenkla det, så är det ju tillgångar, sektorer som mår bra i en stigande räntemiljö. Mm. Till exempel bank, till exempel råvaror, energi, value och så vidare. Och det har väl egentligen fortsatt på det spåret. Vi hade en paus här under maj fram tills egentligen här i oktober i den traden, men den har nu tagit vid och vi kommer ju se hur den har presterat. Det jag vill lyfta fram här idag, det är väl de viktigaste nivåerna jag kollar på i räntemarknaden, råvarumarknaden, för att förstå, kommer det här fortsätta? Är vi liksom i en fortsatt väldigt stark boomertrend eller ska det förändras? Mm. Återstår att se. Ja, det kommer vi få veta. Och det är teknisk analys vi ska syssla med idag. Det är alltid några nya tittare som droppar in hela tiden. Och det är vi väldigt glada för. Kan vi bara kort berätta, vad är det du tittar efter när du sitter och tittar i de här bilderna? Vissa brukar ju till och med säga att teknisk analys, det är horoskop för aktieintresserade. Ja, den hör man ibland. Ja. Det är klart att jag tror att det blir som det är saker som man kanske inte har tittat så mycket på själv eller fått det att funka. Så det är det lätt att kasta bort metoder. Men det jag tittar på, det är prisdata egentligen. Prispunkter i väldigt, väldigt många kontrakt. I många tillgångsklasser. Och jag menar ju på att de här priserna, det återspeglar egentligen mänskligt beteende och psykologi. Och man kan ju angripa investeringar på flera sätt. Fundament och liknande. Jag tittar på prisdata. Och det fortsätter att funka väl. Mm, kul. Så det vi ska kasta oss in i nu, det är alltså en serie grafer som vi ska försöka avläsa den här mänskliga psykologin i. Och det vi kommer att börja med att titta på här, det är year-to-date performance, alltså hur olika tillgångar har gått i år hittills. Ja, exakt. Jag tänkte att vi ändå skulle ha någon typ av ögonblicksbild på hur det har sett ut. Nu är jag egentligen, tycker inte jag att det är så viktigt att mäta från årets start. Det är egentligen bara ett slumpvis utvalt datum, 1 januari. Men folk gillar ju att göra det, så vi kan väl ta det exemplet. Hade vi börjat när vi sågs för 2 gånger sedan, då hade det här sett ännu bättre ut. Men nu tar vi på 1 januari här. Och det vi kan se är att den trenden som vi pratade om sist, den har ju fortsatt. Vad är den bäst presterande tillgången i år? Olja, crude Brent. Upp nästan 70%. Nu kom vi ner här faktiskt lite igår, men har varit otroligt starkt. Och det får vi väl ändå säga tvärt emot konsensus, va? Klassiskt liksom. Alla trodde att det här skulle försvinna och inte användas när liksom Biden kom. Vi har haft 10 år av liksom dåliga investeringar mot hela olje- och brun energisektorn. Du hade i princip ett nollpris förra året vid covid, så att det var väl ultimat kapitulation. Så den trenden har fortsatt. Och på det så har vi en aktiesektor, XLE. Det är alltså energisektorn i USA. Faktiskt bäst performande aktiesektorn, upp 60%. Kommer vi ner lite, DBC, det är ett brett råvaruindex för att visa att det här inte bara är något som gäller brun energi, utan råvaror generellt mår väldigt, väldigt bra i en stigande räntemiljö. Efter XLF, banker. Det var ju, det är den näst bäst presterande sektorn i år i USA. Och banker älskar ju också stigande räntor. Det tror jag vi sa sist också, den här trevliga marginalen som blir fetare och fetare ju mer räntan stiger. Och vi kommer att prata lite. Jag tycker det börjar se väldigt intressant ut på räntemarknaden i Europa. Vilket skulle då tala för en stark aktiemarknad i Europa. Och som vi tar längst ner här, det är ju inte på så sätt att det har varit en katastrofal avkastning på något sätt att äga Nasdaq eller OMX. Vi är upp lite drygt 20%. Men det är ju ganska stor skillnad, får vi säga. Ja, de är ju omkörda rejält av bank, finans, energi, olja. Ja, spännande. Stämmer.
Men vi kan väl hoppa vidare, tycker jag. Vi behöver inte hänga för mycket i vad som har hänt, utan vi ska ju titta framåt. Den här grafen brukar du och jag börja med. Den amerikanska tioåringen. Och det är alltid kul att kalla det för det, men det är ju inget barn där. Nej, det är inte en tioåring egentligen. Eller ja, det är en tioåring. Men... Nej, men det är ju så där att mycket av det jag gör och mycket av den analysen jag gör utgår från räntemarknaden. Och det handlar ju om att det är någonstans navet om man tittar på globala makrotillgångar. Och egentligen tesen om stigande aktiekurser och framförallt en tilt mot det här value eller boomerbenet, det har jag egentligen haft sen förra sommaren egentligen. Vi fick en paus här i maj och den kom in väldigt bra med att räntor faktiskt började sjunka. Och sen här nu sen hösten här så har faktiskt räntor börjat stiga igen och med det hela boomertraden. Jag tror inte vi klarar den här ränteuppgången. Jag tror att vi minskar upp mot 3%. Intressant. Jag kommer ihåg här hösten 2018. Det blev vändningen i räntan och också vändningen på börsen. Det är väl många liksom fastnar ju i att tänka att stigande räntor skulle vara så dåligt för aktier, och det är det generellt inte. I alla fall inte för många sektorer. Det man ska titta på dock, det är när vändningen kommer. Det skulle ju vara då en indikation på eventuell svaghet. Och det skulle ju kunna vara så att den vändningen skulle komma redan här. Alltid när vi pratar teknisk analys så tycker jag det är otroligt viktigt att definiera vad vi har fel. Uppsidan, den är inte lika viktig att definiera, men vad vi har fel är otroligt viktigt att definiera. Det är så... Hur snabbt vänder du kappan här då? Jag skulle säga så här, att skulle vi få en etablering nu här på amerikanska tioåringen att vi är under 1,4% igen. Det skulle jag tolka som att min tes om en fortsatt value trade är fel. Så det skulle jag verkligen hålla koll på. Däremot är det inte huvudscenariot. Jag tror att vi ska upp mot en 3%. Det återstår att se vad som händer där. Men det är där jag tror att den här 40-åriga nedåtgående räntetrenden avgörs. Skulle vi zooma ut den här grafen, då kan vi se att räntor har sjunkit i lite drygt 40 år. Och det är där uppe jag tror att det avgörs då. Men på kort sikt, den nivån vi fortsätter att fokusera på, den nivån som gjorde att jag blev väldigt, väldigt defensiv 3 februari 2020 till aktier generellt, det vill säga 1,4%, att vi började bryta under den. Och det är fortfarande den som är fokus då. Nästa graf, om vi hoppar in på Europa och Tyskland. Det här är ju kanske det som är mest spännande just nu, menar jag, på räntemarknaden. Vi ser ändå räntor globalt som stiger. Men det här är otroligt intressant. Vi har inte sett alltså positiva räntor eller nollräntor. Och för alla som har liksom läst finans på universitetet, vad det nu kan vara, så vet jag att modellerna blir ganska konstiga när man börjar stoppa in minusräntor. Men så är fallet. Så har det varit sen, ja, vad är det där, va? 2019 någon gång. Så har vi varit nere under nollan. Och nu tycker jag att det ser ut som att vi faktiskt ska upp över den. Och det vore en väldigt positiv utveckling för europeiska aktier generellt, men specifikt bank, råvaror, value. Och vi har ju mycket av det i Europa då. Som exempel ser vi just nu italienska börsen, Milanobörsen, tas upp över liksom ett 11-årigt motstånd. Det ser alltså bättre ut i Italien, i alla fall om vi tittar på börsen, än vad det har gjort på 11 år. Om Italien går bra, då har jag ganska svårt att tro att saker i och ting är på väg. Och liksom... Låter mellan raderna som att du tycker att det är risk-on där ute generellt. Ja, men jag kan bara tolka priser. Och liksom, handlas vi på nivåer vi inte har sett på 12 år i Italien, hur illa kan det vara? Ja. Och det har att göra med att man är banktung och så vidare. Man gynnas av de här stigande räntorna. Men vi får ju vara ödmjuka inför att vi har inget facit här. Nej. Det brukar jag ju säga också. Så skulle vi nu se att vi faktiskt fallerar den här nivån. Jag har egentligen varit kort tyska tioåringen i min förvaltning. Det vill säga blankat obligationen, vilket då obligationen sjunker ju värde när räntan stiger. Det kan vara bra att nämna. Egentligen här sen i somras. Och jag tror att den här trenden fortsätter. Men skulle vi nu se att vi börjar fallera de här tidigare topparna från maj, och vi kan se att det är en intressant nivå även här och även här då. Så det finns prisminne vid de här nivåerna. Det skulle också vara ett svaghetstecken. Vi vill ju inte att vi ska liksom gå ner i den här räntetrenden igen. Så den här röda är ungefär samma skiljelinje som 1,4 är för den amerikanska tioåringen? Ja, och 1 i femman.
Dags att röra sig vidare till valutor. Då brukar man bland annat vilja kolla på dollarn. För pengar flödar in i dollarn när man blir osäker. Så jag antar att vi börjar med dollarn. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Och jag har faktiskt inte med några fler valutagrafer idag än dollarn. Jag tycker någonstans att dollarindexet är ju en korg av de största valutorna mot dollarn. Så att man kan dissekera och gå djupare och börja titta på till exempel petrovalutor. Alltså det vill säga valutor i länder som är liksom oljetunga. Där finns det vissa trender att titta på som är intressanta. Men jag tycker allt annat lika, om vi ska verkligen hålla det ganska enkelt, så valde vi att kolla på dollarindexet idag. Och det som har hänt nu tycker jag är väldigt, väldigt intressant. Vi har egentligen haft en trading range här mellan egentligen 89 och 94 lite drygt. Intressant att när den här grafen stiger så stärks dollarn. Trots att dollarn egentligen har stigit här under den senaste tiden så har råvarutraden varit stark. Och tittar man på historiska korrelationer så ska det inte se ut så, utan det tenderar att vara så att råvaror går bra när dollarn sjunker. Så min tes nu då. Om nu dollarn börjar sjunka, vilket jag tycker att det ser ut som, att vi har gjort en dubbeltopp här och vi ska ner mot den här 89-nivån igen i dollarindex, och då tror jag att kommer vi ner där tredje gången gilt, då tror jag faktiskt inte att den nivån håller. Då tror jag att vi ska vidare ner. Men det får vi ta då. Tänk hur råvaror kommer prestera när man även har dollarn med sig, det vill säga att den sjunker. Det är liksom en del i hela det här. Ska den här stora råvarutrenden fortsätta? Kan det bli en råvaru-squeeze uppåt till och med? Jag tycker att både när vi tittar på räntesidan men även valutasidan så finns det mycket som talar för det. Ja. En olja över 120 dollar, koppar över liksom 20-30% upp. Det finns egentligen ingenting som säger att vi inte skulle kunna handla där. Hamna där. Och framförallt så är det fortfarande så, trots att råvaror har varit, vi såg det på första bilden, gått jättestarkt i år och även sen förra året. Det är ingen som äger råvaror. Tittar vi på liksom stora globala förvaltare så är det är många som till och med har plockat bort den tillgångsklassen. Historiskt så brukade man ju prata om aktier, räntor och råvaror. Nu kör man aktier och räntor. Men liksom, stora pensionsförvaltare stänger sina råvaruexponeringar. ETF-er mot råvaror stängs ner för det finns inget intresse. Liksom, någonstans måste vi utgå från priser och sådär, vad det är som händer. Men backdroppen för en fortsatt stark råvarutrend tror jag absolut är där. Jag tycker inte den traden har blivit crowded på något sätt ännu. Och då, om dollarn nu börjar sjunka från de här nivåerna vore ett styrketecken för den traden. Vi rör oss vidare till sektorer. Vi har verkligen lagt upp det för råvaror. Vi tar oss igenom lite aktiesektorer först. Bank och finans. Mitt största innehav i min förvaltning, bank och finans, amerikanska banker och finansbolag. Och de gynnas av en stigande ränta. Så är det. Så har det varit. Och det ser ut som att det fortsätter. Jag tror att så länge vi är över de här tidigare topparna från i somras så tror jag att det här ska fortsätta upp. Jag är fortfarande liksom stor allokering mot banker. Och det är inte bara banker i USA som ser bra ut, utan vi ser även banker, ja, vi kan prata om Sverige, men vi kan titta på Europa, vi ser banker i länder som liksom, även utanför Europa som är banktunga, Kanada, mycket banker och råvaror ser bra ut, Singapore, mycket banker ser bra ut och så vidare. Så det verkar vara en global trend att banker stiger, och det vore ju inte jättekonstigt i och med att räntor också stiger globalt då. Så tycker det ser bra ut, och så länge vi inte är under 38 i det här kontraktet så menar jag på att det är en fortsatt uppåtgående trend för banker. Och ska vi vara helt ärliga, om banker är nya all time highs, är det ett klimat där börser kraschar? You tell me. Nej, det är det inte. Inte historiskt i alla fall. Har jag aldrig sett ut så. Så det var bankerna. Så vi kan hoppa vidare. Energi. Energi. Det var ju faktiskt den bäst performande sektorn då, i år hittills på S&P 500. Men innan dess, 7 svåra år. Så är det. Ja. Och det är ju det som är så otroligt intressant här. Det har ju verkligen varit det absolut sämsta man kan göra och vara överviktad. Dels bank mot S&P 500, men framför allt energi. Det har ju varit en så katastrofalt dålig trade i 10-12 år. Och liksom senaste året har det inte varit det, utan det har varit en vinnande position. Och nu är ju frågan, kommer det här fortsätta? I kort sikt så har vi lite mer uppsida tills vi börjar komma upp till intressanta nivåer som eventuellt skulle kunna ta en paus. Men jag menar på att så länge vi är över de här tidigare bottnarna och även nivån där det började spåra ur här förra våren då, det vill säga lite drygt 54
US-dollar i det här kontraktet, så tror jag att den här trenden kommer fortsätta. Och precis som att banker gynnas av en stigande ränta, så gynnas ju energibolag av ett stigande energipriser. Marginalen går upp så här. Du får en extrem leverage. Så det är verkligen en bra backdrop för den här typen av bolag. Och ofta ser det ut så att underliggande råvaror kanske går först. Olja, naturgas, kol. Och sen så kommer de här energiaktierna igång och börjar tjäna bra pengar. Och det som också är intressant, folk kanske tror att jag har någon förkärlek för brun energi och det skulle vara bättre än något annat, så är det ju absolut inte. Skulle det vara så att det är grön energi som ser bäst ut, då hade jag nog velat lägga i det. Nu är det brun energi som har sett bäst ut, och det är därför jag har en tung exponering mot det. Det är liksom mitt ansvar mot mina investerare, det är att leverera avkastning, allt annat lika. Det som också är intressant nu, det är att den gröna energin börjar faktiskt att komma igång. Köpte lite Solar, det vill säga solenergi. Det finns en ETF borta i USA som heter TAN. Köpte den här i andra veckan i oktober, och den har faktiskt börjat röra på sig ordentligt på uppsidan. Jag tror den är upp 20% redan. Så att jag tror att grön energi kan börja komma i kapp den bruna energin. Men jag tror inte att det här racet slutar. Jag tror att i alla fall backdropen finns för en fortsatt stor energitrend. Här har vi midcap. Kan bara kort, du ser ofta ordet backdrop. Kan du förklara det för tittarna lite snabbt? Det är ett bra, vad ska man säga, det är bra förutsättningar för en fortsatt stark energi. Bra. Tack för tillgänglighet. Midcap. Yes, det var ett annat kontrakt som jag började köpa här i början av oktober. Och snacka om att det varit en tråkig marknad för midcap. Det har inte hänt någonting här sedan i april egentligen. Det är bara sidled. Men det vi gillar att se, och framförallt om man tittar på prisdata, långa konsolideringar eller långa baser tenderar att ge stora rörelser. Mitt bet är att midcaps kommer bryta upp. Obviously, jag har ju köpt lite. Har inte full position ännu, men det här ser bra ut. Priset som bara konsoliderar i så här många månader gör ingenting för att sen börja bryta på uppsidan. Så jag tror, så länge vi inte skulle göra en riktig fake ner här nu, så tycker jag att midcap ser riktigt, riktigt intressanta ut. Och om vi hoppar vidare till nästa graf. Small cap. Vi går ner lite i size. Samma där. Och vi kan också tänka på det. Det är inte så konstigt. Du sa ju det. Det har ju gått dåligt för energibolag och så vidare och så vidare. Många av de här bolagen ligger ju faktiskt i de här kategorierna. För de har ju så att säga tappat så mycket i börsvärden de senaste 10 åren. Men vi ser samma sak här. Vi har inte riktigt fått utbrytet. Äger lite small cap. Fick faktiskt lite avförsäljningar här igår som inte är med på den här prisgrafen, men jag tror samma scenario här, att så länge den här långa långa konsolideringen som faktiskt har varit sedan början av året eller ja, mitten av våren då, kan man väl säga, så länge den bryter på uppsidan, så är det ett jättestyrketecken för marknaden generellt. Small caps borde ju inte gå upp om börsen ska ner liksom. Det borde vara det motsatta, och specifikt då för small caps. Men ser ut som att midcaps har kommit lite längre än smallcaps med att bryta igenom. Stämmer. Och då kan man väl anta då kanske att smallcaps tar rygg på det då. Ja. Och sen i slutändan microcaps också. Det har vi inte med. Stora vågor lyfter små båtar eller. Exakt. Eller jag kommer inte ihåg vad man brukar säga, men någonstans. Transports. Ja, här är en annan value eller boomer sektor då. Liksom transport, ganska tråkigt. Typ flyg och... Ja, egentligen allt vad det gäller transport. Och det, som kan, det är ju ett tips också, att om man vill veta, om man inte kanske, det är många som inte kan handla de här ETF-erna. Det är amerikanska ETF-er, nätmäklaren erbjuder inte dem. Ett trick är att gå in och titta vilka bolag de innehåller. Så kan man ju faktiskt återspegla sin egna lilla ETF, om man nu skulle vilja det. För jag får många frågor om det. Att det är tråkigt att man inte kan handla dem. Men i alla fall, här ser vi ganska likt hur det har sett ut i många andra sektorer. Det vill säga att vi har haft en paus i den här traden sen i maj. Och nu börjar den bryta upp. Så det här äger jag ett par procent av i min förvaltning. Och jag tror inte att det här stannar upp här, utan jag tror att vi ska vidare upp. Fortsätta den här trevliga trenden som har varit då. Så det är ganska likt, även om vi hoppar mellan olika kontrakt, så ser vi ju ganska lika bilder i hur själva prisdatan har formerats då. Om vi hoppar vidare, så tror jag att vi har lite spännande Europa. Just det. Det går ju... På tal om att du sa att Italien slår rekord. Exakt. Och det här tycker jag är så spännande. En av mina större allokeringar
i förvaltningen är Eurostox 50 och tyska index DAX. Och om vi nu går tillbaka till tyska tioåringen, vad var det som hände där? Vi är på väg upp över nollan. Det här kommer gynna europeiska bolag. Och jag tror att vi är inte ens i början av den här trenden, om den är på riktigt. Skulle vi få ett bryt ner här under 4 000 skulle jag liksom vara försiktig. Det händer då antagligen och räntor sjunker. Men att prata om en aktiebubbla... liksom, jag tror det där, det resonemanget har du och jag fört förut. Men prata om en aktiebubbla när vi inte ens är tillbaka till 2000-nivåerna. Alltså, kom igen. Var är bubblan? Vi är inte ens tillbaka på 2008-nivåerna. Nej, nej, exakt. Exakt. Så att jag är superbullish Europa. Jag hade kanske trott... Vi har i och för sig fått en ganska trevlig uppgång som du och jag träffade sist. Men... Men återigen, jag tror inte att den här trenden ens har börjat om den är på gång. Så att 4 000, enkelt psykologisk linje att iaktta. Är vi under den, ska man vara försiktig. Är vi över den, så är det fortsatt bull i Europa, är min tes. Inte för sent än. Nej. OMX, yes. Nu på hemmaplan. Prata lite hemmaplan också. Vi har ju faktiskt fått lite... Jag tog ut den här grafen igår, va? Så det har faktiskt kommit ner här lite. Men jag tycker det fortsatt ser ut som att OMX samlar kraft för vidare uppgång. Ja, borde inte vi vara gynnade av boomertraden? Ja. Industri, bank... Ja, man kan ju tycka det. Ja. Men på något sätt har OMX blivit lite av ett eget djur. Vi tittade ju där första grafen, så såg vi att OMX har presterat ganska exakt som Nasdaq har gjort i år. Så att, det är lite konstigt faktiskt, av det? Faktiskt med OMX. Men jag tror så här att är vi i en situation... Alltså, skulle vi komma under 2200... Jag var kort faktiskt OMX i min förvaltning ända fram till här i början av oktober. Något som jag kommunicerade ut också när jag stängde den positionen. Och jag tror så här att så länge vi är över den här egentligen 2200-nivån så tror jag inte vi ser nya lägsta. Men det skulle ju inte vara en bra grej att vi börjar komma ner där igen. Så att jag har ingen position på OMX i dagsläget. Skulle jag kunna köpa det? Absolut. Men det jag vill se är att vi liksom tar oss över den här konsolideringen. Det är också lite, det kan man också säga, det har ju faktiskt inte hänt så mycket sedan april. Det handlas ju nu efter den här dagens nedgång ungefär till samma nivå som var i april. Så att det är också en ganska lång sidledes handel. Och det tror jag också har så här, om vi tittar på sentimentet, folk var väldigt positiva här. Nu är man ju liksom tillbaka i den här rangen, och det tror jag påverkar även sentimentet faktiskt. Emerging markets brukar gynnas om råvaror går bra. Emerging markets brukar gynnas. Jag vet att när du och jag träffades 30 oktober förra året, så nästan exakt ett år sedan, då var det här vårt topic, det jag pratade om. Så jag tyckte det såg väldigt, väldigt intressant ut. Och det blev en fantastisk utveckling. Men sen dess har det faktiskt inte hänt så mycket. Utan det har kommit ner lite. Det är ingen krasch. Mycket av det här drivs ju av Kina, såklart. Stor vikt i det här kontraktet, emerging markets. Skulle vi titta på emerging markets utan Kina, då ser det här lite bättre ut. Jag tror att det är dags att börja köpa emerging markets igen. Det vi har gjort nu är att vi har stannat upp vid tidigare toppnivåer och försöker bygga en bas här. Skulle vi nu få en sjunkande dollar, skulle det liksom driva på det här scenariot. Det vi inte vill är att det ska fortsätta att stöka i Kina. Det tycker jag inte ser ut som. Jag tycker att det ser ut som att vi har fått max fear där borta. Så emerging markets är något som jag är sugen på att köpa. Har inte köpt ännu. Återigen samma sak här. Vi kan prata om aktiebubblor hur mycket vi vill. Det har inte hänt någonting på 12 år. Så om vi tar ut den här då tidigare nivån från 2007, tror jag att det där är. Hur stor ska inte uppsidan vara? Har inte hänt någonting på 12 år, har samlat kraft för att ändra upp. Det kan ju bli hur bra som helst faktiskt. Mm. Ja, spännande. Dags att gå in på råvaror. Yes. Och som sagt, det passar bra att gå från emerging markets till råvaror och framförallt kanske kopparn då. Men vi börjar med olja. Olja är en viktig del. Det är väl liksom den största vikten i många råvaruindex och så där. Och det vi ser nu är att vi faktiskt testar en historiskt viktig nivå. Vi har inte handlats över den här nivån sedan 2015. Så det har varit fortsatt rally i oljan. Jag tror att vi eventuellt att vi tar en liten paus här. Men mitt huvudscenario är att det här fortsätter uppåt. Då. Skulle vi se en kraftig avförsäljning ner här? Det skulle ju faktiskt tala emot allt som jag har stått och sagt här idag.
Att det kan pausa och rekylera lite, det är väl ingen jättefara. Men skulle vi se en kraftigt bryt av den här trenden, det skulle vara ett svaghetstecken för liksom allt som vi har tittat på här idag. Men jag tycker fortfarande att det är väl den största paintraden där ute. Liksom. Brun energi, olja. Det är eftersatt. Vi kommer fortsätta att behöva det. Och nu dessutom så börjar det liksom... Nu börjar vi komma upp på nivåer som vi inte har sett på väldigt, väldigt länge. Och det brukar ju sällan vara ett svaghetstecken. Då. Liksom, det är ju, hade vi pratat om en olja på $100 bara för ett par månader sedan, då hade nog folk garvat lite. Det är inte jättelångt kvar till 100. Så är det någon slags sen där det börjar bli alltså, luft? Eller? Jag tror så här, vi tittar på toppar här från 2012 runt 120, men... Som jag ser, om vi etablerar oss över den här nivån som vi är nu, då finns det egentligen inga stora motstånd för ens $120. Hur mår världen med en olja på $120-130? Jag vet inte, men det bästa vi kan göra det är att kapitalisera på den prisrörelsen. Liksom, hur ser inflationen ut? Jag vet inte, men det bästa jag kan göra för mina investerare det är att faktiskt kapitalisera på den här prisrörelsen. Mm. Ta och titta på koppar då, som har gått ruggigt bra. Med tanke på hur bra koppar har gått, borde inte emerging markets ha gått bättre? Jo, så kan man tro. Men vi ser också faktiskt att koppartraden även den har ju faktiskt pausat lite här sen i maj. Och det har ju också att göra med att stigande räntor pausade och så vidare. Och så vidare. Så att jag är väldigt bullish koppar. Det har varit en stor del i min förvaltning faktiskt länge. Jag tror vi har pratat om koppar de senaste gången jag har varit här. Köpte nyligen mera här nere, så jag bettar på att det här fortsätter. Skulle vi däremot, precis som med oljan, se att vi faktiskt fallerar den här konsolideringen som ändå har pågått nu ett bra tag och att vi faktiskt börjar ta oss under de här bottnarna, och då är det väl fyra, lite beroende på vilket kontrakt man kollar på, men fyra som jag skulle säga är en viktig nivå. Det skulle säga mig att okej, det kanske inte var något utbrut. Vi kanske inte ska upp på nya högsta, utan den här toppen från 2011 verkar finnas väldigt mycket säljare. Men so far så är mitt bet, och jag tycker fortfarande det ser ut som att vi kan få den här liksom, fortsatta uppgången. Kanske till 6, vem vet. Men det man ska ha med sig också är att det här är ju absolut en trade som gynnas nu om dollarn börjar sjunka. Så att, liksom, har vi ändå lyckats hålla ihop när dollarn har varit stark. Om nu dollarn börjar sjunka, då kan vi få den här ytterligare uppgången i trenden. Mm. Guld. Guld får vi många frågor om. Och hade man stått här liksom i början av eller i förra sommaren då, kanske, och när vi tittade liksom på stimulanser, 20% nya, liksom M2 stiger med 20%, och om du hade vetat scenariot att vi skulle ha inflation och så vidare, så tror jag kanske att många hade trott att guld hade presterat bättre i den här miljön. Det har det inte gjort. Guld tenderar ju faktiskt att korrelera med sjunkande räntor. Allt annat lika. Och räntan, exakt. Så att guld tenderar att må bra i en sjunkande räntemiljö. Då. Och om vi bara tittar på 10-åringen så har ju den faktiskt stigit sen förra sommaren. Och guldet har sjunkit. Däremot så tror jag att vi börjar faktiskt se ganska intressanta tecken här. Jag tror att den här 1800-nivån blir väldigt, väldigt viktig för guldet. Kan vi försvara den nivån, kan vi etablera oss ovan den nivån igen, så tror jag att det är dags att bli bullish guld igen och därmed också silver. Jag äger lite guld i förvaltningen, men jag vill se att vi faktiskt börjar etablera oss ovan den här 1800-nivån. Tittar man på guldprisat, nu är det här guldprisat i dollar, då ser det ut så här. Skulle man titta på det i lite andra valutor, då ser det faktiskt lite bättre ut. Så det ger mig en indikation på att om nu dollarn vänder ner, så skulle det kunna vara positivt för guld här. Så att 1800, stor viktig nivå som jag håller koll på. Jag tror det blir en viktig skiljelinje. Ska vi återupprepa varför en skiljelinje? Jo, det är ju topparna här från 2011. Man brukar säga att när guldet går bra, då är det risk-off där ute. Bör man tänka så här, eller? Ja, alltså, det är väl en liten förenkling. För vi kan fortfarande se ett stigande guldpris och ett stigande aktiepris. Det finns många exempel på det. Så att jag tror att det blir att förenkla lite, men absolut, det har ju de downside protection egenskaperna också, skulle jag säga. Mm. Bra. Ja. Men det var allt vi hade att bjuda på idag. Det var allt vi hade.
Tack så mycket för att du kom hit, Nils Brobacke. Ni som har tittat på YouTube får jättegärna trycka på prenumerera-knappen. Lämna gärna också en tumme upp så är vi tillbaka på onsdag igen. Då kommer handelsprofessor Mikael Dahlén. Missa inte det.